Här kommer hela gänget Stall Granlund. Och lille Nette Kalle Lindblom som brukar passa när han är lite så här segbana eller tungsprungen eller vad nu ska utkalla det. Pappan också Gudas Gol vann ju derbyt på liknande förhållande. Ja, grattis Kalle. Tack så mycket. Det var en fin debutant. Absolut. Ja, hur kändes det? Nej, det kändes ju bra hela vägen. Jag fick köra rätt så fort också, så det är tacksamt. Hur känns det när man sitter liksom på en sån här bana? Det är lite svårbemästrat. Man vet inte om det är en, två, tre sekunder i tung. Nej, men då är det tacksamt. Köra så här sakta, sitta i ledning. Då är det skönt. Ingen vågar göra något, så då är det perfekt. Ja, vad säger du om kommande kvällen då? Du har flera fina hästar, bland annat har du Helium redan i nästa avdelning till VFN-spelarna. Ja, han har gjort det jättebra. Nu värmer ju Hans själv, så jag vet inte dagsformen är, men han gör den som han har gjort de sista gångerna, så då dyker han upp säkert. Och vinner man så kan man stå ut med en sån här bana också. Ja, ligga först och gör inte tugg. Grattis. Tack så mycket. Vi tar lite grann här också med... Grattis. Tack så mycket. Ja, det var en fin debutant. Ja, det tycker jag. Hon har tränat bra länge och nu var det dags att ta ut dem. Ja, länge och väl och vänta till sommaren och kommer till hösten. Ja, hon tränade snabbt, körde 1800-1600 meter under sommaren, men så började helt plötsligt att växa och haft lite stur med ett framknä. Men nu känns det stabilt och då får vi prova att starta. Och bra hästar, de kan man vänta på. Absolut. Grattis. Mycket tack.